Har du börjat snusa? Högstadiet i kast, längtat till varje rast. Då kunde man ta det man ville ha. Sitter man och sommar kan man istället domna av ett kort hus som det räknades som bus. Sen ramlar man i trappen, Nico-attacken. Rektorns attityd, den var bara lik. Så stoppar du någon efter, slipper du stressen av en 96a, sur en panik. Med din nyfunna dröm så har ni dialog. Du kan göra business om du tar det. Så stoppar du någon efter. Ändå fick man höra sen bena och böna. Spottar jag ut snusen när svalde fanskapet. Motorn stod och rik, för den fick stryk. Så stoppar du någon läppen, slipper du stressen av en 96a, sur en panik. Med din nyfunna dröm så har ni dialog. Du kan göra business om du tar det. Så stoppar du någon läppen. Av en 96a, sur en panik. Med din nyfunna dröm så har ni allihop. Du kan göra business om du tar grej. Så stoppa under det.